Halloj alla experimentare! Idag ska jag visa partytrick. Det enda som behövs är lite korkar, tändstickor eller tandpetare. Två stycken gafflar, en flaska. Där sitter den, en tandpetare. Så någonting. Då behövs det en kork till. Det är bara att trycka fast den så där. Hitta balansen igen. Jag gör så här. Jag bröt av den. Voilà! Så det här är bara naturvetenskap, mina damer och herrar. Det är liksom bara en fråga om hur saker och ting balanserar mot varann. Nu tar vi det här till nästa nivå. Vi försöker bygga ut någonting som balanserar i sig ovanpå det här. Vi använder korkarna. Aj! Där ja. Ja. Det är så nära. Funkar det här ens? Jag pillar vidare med det här lite grann så kan ni titta på en känguru. Känguru. Välkommen tillbaks. Nu är jag något på spåret. Vi går nerifrån, en sån riktigt snygg liksom, reklamfoto för den här produkten. Nu har du chansen att fixa ett exemplar av en unik balansflaska. Köp flaskan, köp, köp, köp! Så magiskt! För det här partytricket behövs en flaska med lite större öppning här. Och gammal bordsduk eller någonting kan man säga. Sen säger du till en kompis: jag slår vad om att jag kan vända på den här flaskan med den här duken med hål i utan att vattnet rinner ut. Samt trycka in den här. Det kommer aldrig funka. Nej, det kan man tro. Det kommer aldrig fungera. Upp till bevis. Vi vänder på den. Sen kan man då på ett magiskt vis föra upp. Wow. Det är rätt fräckt alltså, att det inte rinner ut. Men det funkar lite som ett saltkar. Nu ska ni få se ett sista riktigt coolt partytrick för den här gången. Jag kan balansera den här aluminiumburken på snedden. Titta. Ja, det var så. Det finns ett knep. Man låter det bara vara lite vätska kvar, kolla det. Vi kör lite på känn. Kanske så. Ungefär en bit upp här. Wow! Det som har hänt nu är att vattnet har lagt sig i botten. Och vatten, det vill alltid ligga helt rakt. Och blir då en tyngd i botten som liksom trycker den ner så att den har lättare att hålla balansen. Det här blir ju väldigt snyggt. Och lite magiskt, eller hur? Det var allt för idag. Kom ihåg, nya klipp varje fredag. Lycka till med partytrixen!